Nu har vi inlett en ny mandatperiod och det med ett nytt parlamentariskt läge och en historiskt svag minoritetsregering som leds av Stefan Löfven och Socialdemokraterna. För knappt en vecka sedan så röstade vi Sverigedemokraterna som enda parti nej till Stefan Löfven som statsminister. Och jag sa då att det går inte att i valresultatet se något tydligt mandat för Stefan Löfven att bilda en sån här svag minoritetsregering. Riksdagsmajoriteten är de facto icke-socialistisk. Det blir också påtagligt vid prövningen här i kammaren att stödet för den nya statsministern är anmärkningsvärt lågt. Det här innebär ju i och för sig ytterligare förskjutning av makt till oss folkvalda här i riksdagen. Och det ställer mycket höga krav på den som leder regeringen. Höga krav på att söka stöd hos en majoritet. Och frågan är om Stefan Löfven har förstått hur höga de kraven är. Frågan är om Stefan Löfven förstår vad det i praktiken innebär att ta ansvar för landet. Att döma av regeringsförklaringen och många av de överenskommelser som den här tvåpartiregeringen hittills har presenterat så kan det bli väldigt svårt att lotsa mycket av den politiken genom riksdagen. Särskilt som den främsta utgångspunkten för Stefan Löfven är att 13% av väljarna ska isoleras. Det saknas helt enkelt majoritetsstöd för väldigt mycket av den politik som regeringen avser driva. Ett exempel på det är de så kallade trainee-jobben i 90-dagarsgarantin som det av allt att döma saknas stöd för här i kammaren. Höjda inkomstskatter är ett annat sådant exempel som man sannolikt ändå kommer att kunna driva igenom de budgetregler som finns. Energipolitiken är ett annat sådant område där de båda regeringspartierna säger att de har kommit överens, men sen verkar man inte vara helt överens om vad det är man faktiskt har kommit överens om, och man riskerar också att stöta på patrull här i kammaren när det ska hamna här så småningom. Och ännu en överenskommelse gäller gymnasieskolan som ska bli obligatorisk och som där alla utbildningar ska ge högskolebehörighet. Och även här ser en majoritet i riksdagen ut att vara emot. Så att, herr talman, vi har också kunnat notera hur Socialdemokraterna och Stefan Löfven den senaste tiden har tvingats backa från mycket av det som man i flera år har framhållit som viktiga avgörande reformer. Det tydligaste exemplet är förstås krogmomsen, som man nu inte avser återställa trots valrörelsens alla argument om hur ineffektiv regeringens politik har varit på det här området. Pensionärsskatten sänks med dryga hundralappen. Sen får vi se. Redan inför förra valet så lovade Socialdemokraterna att den här straffbeskattningen för landets pensionärer skulle avskaffas helt. Men detta är, denna dryga hundralapp är vad som faktiskt blev när man sen fick makten. Den rätt till heltid som Socialdemokraterna har lovat ända sedan Göran Perssons glansdagar faktiskt nu i fyra valrörelser. Den har reducerats till en ganska kort mening i regeringsförklaringen där man skriver att rätt till heltid ska vara norm på arbetsmarknaden. Det är vad som blev av detta löfte. Samtidigt så ser vi ohälsotal och sjukskrivningar öka i välfärdssektorn till följd av många gånger urusla arbetsvillkor. Den här så kallade feministiska regeringen väljer symbolpolitik. Man väljer kvotering till bolagsstyrelser. Man väljer att kvotera ytterligare i föräldraförsäkringen framför sådana reformer som faktiskt kommer att få en ordentlig, verklig effekt för jämställdheten och för kvinnors vardag i det här landet. Genom att ansluta sig till Miljöpartiets tidigare migrationsuppgörelse med den borgerliga tidigare regeringen så går man också med på fortsatt närmast fri arbetskraftsinvandring. Är det verkligen så viktigt att inte vika en enda tum i invandringspolitiken, Stefan Löfven? Så att man till och med från Socialdemokraternas sida är beredd att befästa den borgerliga lönedumpningspolitiken. Det tycker jag är anmärkningsvärt, minst sagt. Det rimliga för en socialdemokratisk regering, det vore att man återinför den behovsprövning som tidigare fanns när det gällde arbetskraftsinvandring.
så att man också garanterar långsiktigt goda villkor för löntagarna på den svenska arbetsmarknaden. Allt detta, herr talman, då har man ännu inte hunnit vara landets regering i ens en vecka. Stefan Löfvens löfte om en handlingskraftig regering ter sig väldigt avlägset i den verklighet som vi nu i snabb takt börjar återgå till efter valet. Att blunda och hoppas, att presentera sin regeringspolitik i form av en lång önskelista utan förankring i verkligheten, det är inte att visa handlingskraft. Det är inte att ta ansvar för landet. Vi har under de senaste 4 åren haft en borgerlig regering som har gjort just detta i många avseenden. Man har blundat och man har hoppats. En regering som har tvingats utnyttja budgetreglerna till max för att kunna driva igenom väsentliga delar av sin politik. Men sen 1 år tillbaka så ser vi en ny praxis när det gäller detta som gör det svårare för en minoritetsregering att driva igenom den typen av förslag mot riksdagsmajoritetens vilja. Stefan Löfven och hans regering må tycka vad de vill om det parlamentariska läget, om blockpolitiken. Men faktum är att vare sig vänstern eller högern har fått egen majoritet. Och mitt emellan vänster och höger så finns Sverigedemokraterna i rollen som tungan på vågen i avgörande frågor. Detta är ett faktum. Jag vågar påstå, herr talman, att förmågan att hantera detta, att förhålla sig till detta faktum är avgörande för hur långlivad den här socialdemokratiska regeringen eller någon annan regering för den delen blir i det givna läget. Man kan ha en vilja. Man kan ha en önskan om att saker och ting ska förhålla sig på ett visst sätt. Man kan ha tro och man kan ha förhoppningar. Men man har alltid en verklighet att förhålla sig till. Och det är jag övertygad om, herr talman, att också Stefan Löfven i sin nya roll som statsminister kommer att bli varse under de närmaste åren. I regeringsförklaringen så slår Stefan Löfven fast att integrationsministern ska avskaffas. Det skulle man kunna tolka som en plötslig insikt om att integrationsprojektet inte bara har misslyckats utan att det faktiskt är dödsdömt. Nu är det inte så att Stefan Löfven och Socialdemokraterna har kommit till någon insikt om detta, utan det här är istället ett uttryck för att man vill sopa integrationsproblematiken under mattan. Och det har varit så genomgående i Socialdemokraternas politik i flera år nu. Man talar inte om integration, man talar inte om invandring mer än absolut nödvändigt. Men tyvärr fungerar det inte så att integrationsproblematiken försvinner bara för att man avskaffar integrationsministern. Tyvärr så fungerar det inte så att skenande kostnader för asylmottagningen försvinner bara för att man inte pratar om dem. Det fungerar inte så. Stefan Löfven ärver en historiskt ansvarslös invandrings- och integrationspolitik. Och genom att hans nya regering nu ansluter sig till den tidigare migrationsuppgörelsen så cementeras också de höga kostnaderna, den höga arbetslösheten och den utbredda segregationen för lång tid framöver. Fler plattityder som, och då citerar jag regeringsförklaringen, fler utlandsfödda svenskar kan komma snabbt in i arbete. Slutcitat. Och så vidare. Den här typen av plattityder hjälper ju inte. Det förändrar inte situationen, utan det är bara ännu en naiv, meningslös förhoppning att lägga till Stefan Löfvens övriga förhoppningar på den långa önskelistan. Det krävs både kraft och det krävs handling för att komma till rätta med den här sortens problem. Ska de invandringsrelaterade problemen med segregation, utanförskap, hög arbetslöshet, skenande kostnader kunna lösas, så måste man också sköta invandringspolitiken. Tyvärr finns det ingenting som tyder på att den här nya regeringen kommer att göra det så mycket bättre än den förra. Utan tyvärr, precis tvärtom. I regeringsförklaringen så aviseras istället ytterligare liberaliseringar. Till exempel att vi ska få fler lagliga vägar för att söka asyl och så vidare. Det kommer såklart att få konsekvenser. Den ansvarslösa politiken har redan fått konsekvenser i form av väldigt höga kostnader som kraftigt begränsar utrymmet för att göra nödvändiga, viktiga satsningar i välfärden. Något som tydligt svar på hur den här fortsatt stora asylinvandringen ska finansieras, vad som måste prioriteras bort, det har vi inte fått vare sig i valrörelsen eller i regeringsförklaringen. Och jag noterar tyvärr
att den nya regeringen fortsätter att ducka i den här frågan. Tack, herr talman.